vi hade ju motparten då i Brill CC som var superflashy. Ja, men där det var, jag kommer ihåg, jag åkte med han hem från en träning en gång och han bara, vad vill du titta på? Jag bara, vi hade 45 minuter hem för träning. Jag bara, men jag kan titta ut genom fönstret liksom. Nej, så tryckte han på den här knappen. Han var ju med i den här Extreme, du vet när de gör om bilar. Vad heter det? Just det. Extreme Home Makeover var det ju inte. Men vad fan hette de? Hette inte de? Pimp My Ride. Pimp My Ride. Ja. Och Cribs hette det när man var hemma hos folk. Ja, men du vet, och så sitter han och trycker han på en jävla knapp liksom, och så kommer det in en tv-skärm och så bara, vad vill du se? Så jag bara, skitsamma, sätt bara på någonting, sätter han på någon fransk jävla serie, jag fattade ingenting. Du var good. Ja, men så här då, Gilberto är så obrassig man kan tänka sig, dock så har han ju en funktionell teknik som tror jag ändå vissa brassar drömmer om.